Här kan jag se då att motorvägen börjar om 75 meter, så jag avvaktar lite med hastighetsökningen till jag kommer förbi 90-skylten. Och då börjar jag öka farten lite successivt. Ha koll på trafiken bakom mig och samtidigt koll på trafiken framför mig. Det är rätt viktigt att hålla avstånden också här så jag inte ökar farten för snabbt här. Och då kommer jag komma för nära bilarna framför mig. Jag får heller inte köra om bilar i vänster körfält också, så att jag ser till att de kan och har möjlighet att köra om mig. Sen tittar jag ungefär var 4-50 sekund i backspegeln. Tittar i min innerspegel så jag har koll på bilen bakom mig så att de inte ligger för nära. Så. Tidvis är det också bra att jag tittar i vänster ytterspegel när jag ligger och kör så här i höger körfält, för det händer ju att jag blir omkörd. Det händer också att bilar som kör om går in lite för snävt framför mig, och det vill jag ha lite koll på också. Jag tänker köra av nästa avfart här framme. Nu ger jag tecken i ganska god tid. Jag söker av själva avfartsskylten och den har jag här framme. Jag söker alltid köra av så tidigt jag bara kan, så fort det finns möjlighet. Och sen tänker jag svänga vänster längre fram och då börjar jag byta över till vänster körfält ganska tidigt. Så sänker jag hastigheten här. Jag ska försöka hålla 40 direkt efter skylten. Här står en ganska intressant skylt. Det står om 150 meter har jag en väjningsplikt. Alla motorvägar har ju inte påfart, och då blir det automatiskt väjningsplikt här. Det är rätt viktigt att notera så jag inte bara kör ut bilen här. Så jag får titta ordentligt bakom mig och se så att det är fritt. Jag kör rakt fram. Det är en rondell här. Jag ser faktiskt att höger körfält här har jag ingen väjningsplikt, så jag kan faktiskt bara köra in här. Köra igenom. Och sen kommer det motorväg igen. Då ökar jag farten successivt. Jag får ta hänsyn lite till att det är lite kurvigt här också, så jag lite successivt öka farten här. Samtidigt ska jag se till att jag har lite avstånd till bilen framför mig. Jag brukar vara rätt så uppmärksam vid påfarten här. Jag har ju en bil som vill komma ut, så jag anpassar farten lite så att han kan komma ut och att jag inte hamnar för nära. Så följer jag upp lite i höger spegel för att se om det är fler bakom mig. Jag tänker köra av nästa avfart, så jag ger tecken ganska god tid. Tittar bakom mig. Eventuellt släpper jag lite på gasen. Då kan jag börja öka lite successivt på farten nu. Jag tittar bakom mig. Kollar av trafikflödet och upptäcker att de hjälper mig. Så jag måste komma upp i lite mer fart. Det gäller att titta väldigt långt fram hela tiden när man kör här på motorvägen. Hastigheten är ju rätt hög, så saker och ting händer fort. Jag måste uppmärksamma vägmärken och skyltar tidigt. Här kan jag se att motorvägen kommer upp här om cirka 400 meter. Och det gäller att vara lite uppmärksam bakom mig, för vänster körfält kommer nämligen upphöra. Nu övergår det till motortrafikled. Det är rätt så lika motorvägar egentligen, för här finns ju också påfart och avfarter på motortrafikled, och samma regler gäller ju på motorväg som på motortrafikled. Man får inte backa, man får inte vända. Jag får dock tänka på att på motortrafikleder så kan jag få mötande, men inte i det här fallet. Och sen upphör motortrafikleden här. Och då övergår det faktiskt till landsväg här, en 2+1-väg.
då ser jag att jag bör byta över till höger körfält och inte ligga kvar i vänster här. För det är ju där man ska köra om. Det är ju tänkt så i alla fall. Ser jag längre fram att vänster körfält kommer att upphöra och bli hett. Och då börjar jag titta lite bakom mig så jag inte har någon som kör om mig. Sen har jag en förebyggande hastighetsskylt här som berättar för mig att om 200 meter så blir det 70, så då kan jag redan nu släppa gasen och börja bromsa ner. Samtidigt har jag lite koll bakom mig också. Jag tänker jag svänga vänster här framme så jag ger tecken i god tid. Får ner farten ytterligare. Går ganska tidigt in i det här fältet. Så får jag göra en bedömning om jag tänker svänga eller inte, och det vill jag inte i det här fallet. Jag har ju mötande trafiken. Nu är det ju så att farten här är ju rätt så hög. Och då måste jag se till att bilarna är ganska långt bort innan jag kör ut. Och det gäller att komma ganska snabbt upp i fart här. Nu har jag ju 100. Jag vill inte hindra trafiken bakom mig heller för mycket. Det är viktigt att jag tittar bakom mig och följer upp här ett par gånger medan jag ökar farten. Men samtidigt måste jag ha blicken framåt också. Ökar jag farten för mycket så kan jag snabbt hinna upp bilarna framför mig. Vilket kan bli farligt bara det. Det gäller också att ha en rätt stabil kurs. Här har vi inte råd att vingla med ratten eller bilen. Jag har väldigt lite utrymme här att ta på. Det kan hända att man håller lite för hårt i ratten eller något, så vinglar ju bilen till dem. Nu är ju det här en 110-väg så jag skulle mycket väl kunna köra om de här bilarna framför mig, men samtidigt så ser jag nu att jag har 90-skyltar framför mig, så jag finner ingen direkt anledning att köra om här. Man får nämligen inte överskrida gällande hastighet eller maxhastighet bara för att man gör en omkörning. Jag får vara beredd också på plötsliga inbromsningar på motorvägarna och snabbt reglera hastigheten om det behövs. Här bör jag också vara lite uppmärksam på att bilar kanske kör in framför mig som vänsterfältet upphör längre fram. Men här övergår jag nu till en påfart. Så jag ger tecken ganska tidigt. Börjar lite uppmärksamma trafiken bakom mig. Jag ser att jag har några bilar där. Och sen kan jag nu bege mig ut ganska tidigt. Finns det möjlighet så vill jag ut på motorvägen så tidigt som möjligt. Jag tänker köra av nästa avfart så jag ger tecken i ganska tid. Jag uppmärksammar trafiken bakom mig. Eventuellt lättar jag lite på gasen om bjuds på det, men det behöver jag inte i det här fallet. Jag behåller så mycket fart jag kan in på själva avfarten. Jag får vara beredd på att bromsa tidigt, få ner farten och titta lite på hastighetsmätaren medan jag bromsar så att jag får ner farten ordentligt. Här är det väldigt lätt att man kommer alldeles för fort fram. Jag på motorvägen igen och det går ihop här lite så jag får vara lite uppmärksam. Nu ökar jag farten ganska snabbt. Jag gör tecken, följer upp i spegeln, har koll lite på min hastighetsmätare. Samtidigt kollar jag på trafiken. Försöker lite matcha farten här. Kom ganska snabbt upp i fart här tyckte jag. Nu tänker jag svänga vänster i den här rondellen eller cirkulationsplatsen. Notera lite att jag låg kvar här i höger körfält faktiskt. Jag ser ju på anvisningar att jag får lov att svänga vänster från detta körfältet. Det är ju rätt smart. Slipper jag byta körfält i rondellen här också lite. Jag bör vara lite uppmärksam ändå bakom mig när jag svänger vänster här, för jag kan ha en bil bakom mig som kör rakt och fuskar lite. Jag tecken ut ur rondellen, uppmärksammar de som står stilla här så ingen kör in framför mig. Oj, jag har motorväg ganska direkt här nu så jag måste verkligen ha koll här på påfarten också samtidigt som jag snabbt går upp i fart igen.
Man får ju också ta hänsyn till väglaget lite när man kör på motorvägarna. Vissa dagar är det ju väldigt mycket regn och det kan ju samlas väldigt mycket vatten på vägarna. Och vattenplaning är inte roligt att få, så att man får vara väldigt uppmärksam på själva vägen också, väglaget, och anpassa farten. Då tänker jag köra av mot Oxie här och då får jag ha lite koll bakom mig, för den här är både påfart och avfart, så efter halva kan jag börja ge mig in här. Sen kan jag släppa gasen. Jag har gott om tid att få ner farten här. Den är rätt lång, den här avfarten. Kommer jag närma mig en rondell och jag anpassar farten i god tid. Och ser en möjlighet, där har jag en bil så jag bromsar ner lite grann. Så kan jag smita in framför den här Volvo som kör ut. Sen anpassar jag farten lite till kurvradion här. Det är en rätt kraftig vänstersväng jag gör. Så jag blinkar ut. Så tittar jag bakom mig till höger, för det kan ju komma några bilar här. Det kan man ju inte. Nu accelererar jag bestämt. Går upp till en så hög växel som möjligt. Tittar bakom mig över axeln, ger tecken i god tid. Och går ut med bilen så tidigt som möjligt. Följer upp lite bredvid mig. Jag kan redan nu börja ge tecken. Det är ett kort påfart här. Nu har jag lite bilar bakom mig, men jag ser att de flyttar på sig. Då kan jag börja köra ut bilen. Här la jag faktiskt inte upp högsta växeln förrän jag väl var ute på motorvägen, för påfarten var så kort. Nu har jag en påfart, så jag släppa lite på gasen och hjälpa den här bilen ut. Nu följer jag upp igen i bakom mig. Så bra ut än så länge. Jag var lite omringad av bilar här, men får nu släppa gasen ytterligare för att få lite avstånd till bilen framför mig. Släpper gasen ganska tidigt, så tänker jag svänga vänster här framme i rondellen. Bromsar jag, får ner farten. Jag kan ha det lugnt fram här, titta väldigt tidigt här på trafiken. Det ser nästan ut som att jag kommer att få stanna till här. Jag får tänka på större rondeller, det är att de kör ju rätt fort bilarna här, för jag kalkylerar med. Det finns en liten ledlinje jag kan följa här. Så kommer jag ju över på höger sida, men jag måste kolla bredvid mig också här. Så inte någon kör in framför mig. Det är lätt att glömma bort de som ska in i rondellen också. Ska vi köra av mot Burlöv Center här framme, det är om 250 meter, så jag kan börja ge tecken. Jag har bilar bakom mig, men de är rätt långt bort, så jag kan börja släppa lite på gasen. Motorbromsa fram så mycket som möjligt för att spara bensinförbrukning. För jag var lite beredd på att jag kanske är lite fartblind, så jag observerar min hastighetsmätare samtidigt som jag försöker få ner farten på svängen här. Sett också även till att jag har ett bra växelval här. Sen tänker jag svänga vänster här framme. Här får jag ta det lite lugnt fram så att det kommer fort fram. Observera också lite, för jag har lite dålig sikt här till vänster faktiskt. Så någonstans där. Nu såg jag att det var ganska fri. Jag tänker köra av mot Jägersro. Det är ju enligt skylten 1000 meter till nästa avfart, så det är gott om tid än så länge, men det ligger ganska rätt. Ingen idé att göra omkörningar och så när jag snart vet att jag ska av den där. Sen har jag 500 meter till nästa avfart. Då börjar jag se avfartsskylten eller avfartsskärmen längre fram, så kan jag börja tecken då. Släpper lite på gasen, ändå ingenting bakom mig. Får jag lite avstånd till bilarna framför mig också.